Jag är trött. Alfred, tänker du läsa länge till, eller? Får jag se? Men vad är det här för skämt? Det kommer ju börja växa mossa på dig om du fortsätter att läsa och aldrig rör på dig. Våga inte störa min son när han studerar, förstått? Ja, men skrik inte åt mig, snälla du. Har du inget att göra kan du lika gärna arbeta och betala av din skuld. Alla flygreparationer som jag har betalt. En smärre förmögenhet. Ska en äventyrare behöva städa? Alfred, ett paket till dig måste vara en present från Garrett. En present från Garrett. En glasruta. Titta. Det är en skiva. Äventyret väntar oss, tror jag. Mina kära vänner, Alfred och Montana. Jag har just fått reda på att den stora skatten från bysantinsk tid är gömd någonstans i Sofia moskén Hagia Sofia i Istanbul, Turkiet. Va? En skatt från bysantinsk tid? Bege er genast dit och leta rätt på skatten så fort som möjligt. Och som vanligt väntar er många faror. Lycka till! Jag räknar med dig. Och jag vill inte ha något motorstopp innan vi landar i Turkiet. När strålarna möts bildas ett gyllene fält och allting förklaras. När strålarna möts. Det är ju titel på en sång ju. Perfekt. Jag slår vad om att det är nyckeln som kan leda oss till skatten. Söker man en spännande stad så kan man inte hitta bättre. Kom hit och se. Kom närmare. Kom Montana, först till hotellet. Skynda dig nu. De är sagolika. Ska vi inte köpa en till Tanta Gata, va? Jo, men som jag sa, först till hotellet. Först till Hagia Sofia. Missa inte ert livsaffär. Nej, mina väskor. Va? Nej. Stoppa dem! Vänta på mig, du! Vi får fortsätta utan bagage. Underligt. Jag tycker att jag känner igen dem. Expressens slutstation. Här i staden möts Europas och Orientens kulturer. Och så mellan var en plats där det vimlar av folk. När jag har hittat skatten sticker jag och vilar upp mig på en öde ö. Chefen! Ni är sena! För en gångs skull, bli inte arg, chefen. Vi har kämpat så för att hitta en vacker souvenir till er. Sånt strunt. Skynda på! Om vi tjuvar ändå hade ett fackförbund. Vi stal den från Gerrits gäng. Va? Gerrits gäng? Men varför sa ni inte det med en gång? Med er, chefen, tvekar man alltid. Ja, det är sant. Ni slår gärna först och belönar sen. Öppna den! Va? Va? Bara spaghetti. Och det som jag älskar ska jag laga lite till ikväll. Mm.
mycket vackert. Så mycket vackert. Här är mosaiken som ni talade om. Ni ser mig. Restaurationsarbeten har genomförts för att hela världen ska kunna beundra doven som den varit under 4 sekel. Ni är säkert passionerat intresserade av denna viktiga epok i denna del av världen. Historia var inte mitt ämne i skolan heller. Ursäkta, herr direktör. Det sägs att skatter från bysantinsk tid hittades av arbetare som deltog i restaureringen. Skatter? Kan det finnas ett samband med diamanterna som det talas om i historien om Topkapi, eller tvivlar ni? Jag tror inte att ryktet är allt för välgrundat. Den mosaiken borde lagas. Kan den ha något historiskt värde? Det tror jag knappast. Säger jag nej, är det nej. Ursäkta oss, men vi kommer långväga ifrån. Ni behöver inte bli arg. Idag är platsen stängd för alla som inte har inbjudan. Vi har förstått det. Hämta chefen genast och spara vi tid. Omöjligt. Aldrig för Montana. Typiskt. God dag. Roligt att se er. Alltid lika pigga. Melissa! Jesus, och då låg den sanning bakom ryktet om den bysantinska skatten? Shh. En information vi fått från Garrett, då han alltid har rätt, måste skatten finnas i Hagia Sofia. Okej, jag följer med er. Jag vet att ni inte lyckas utan mig. Tro mig eller ej, jag är journalist om ni inte har glömt det. Min far var diplomat och jag reser världen runt och gör reportage. Bara ämnet är tillräckligt intressant. Jaha, och idag? Mitt i prick, jag är inbjuden till Hagia Sofia för att göra ett unikt reportage. Åh, vilken lyckoträff! Ibland är du dotter till en rik diplomat och andra dagar påstår du att du är journalist. Tillräckligt känd för att åka världen runt för en förmögenhet. Slår vad om att du tycker att jag är intressant? Man ska aldrig slå vad. Vad kan du hjälpa oss med? Ni bara vill att få träffa direktören. Mm. Men vem är ni, min herre? Låt mig presentera mig, kära Mahad. Jag är den berömde Lord Zero. Lord Zero? Jag vill att ni tar en liten siesta. Bra, se så, ta med honom. Det är några på väg hitåt. För en gångs skull lyckades du, de släppte i alla fall in oss. Jag sa ju att ni skulle lita på mig. Säg inte att du tvivlade. Finns det någon man i världen som kan motstå en journalist som jag? Kanske det. Ingen här. Det var värst. Det är Lord Zero. Det är inte möjligt. Vart tog de vägen? Var är han? Vänta! Vad gör alla människor här? Kom ihåg att vi är på en basar. Ursäkta. Där är de! Montana! Vänta på mig! Min hatt! Det är inte sant! Inte visste jag att de kunde vara så snabba! Montana! Var tog de vägen? Åh, du lyckades inte följa efter dem! Som om du hade kunnat det. Vi måste absolut hitta direktören, annars så lägger Zero vantarna på skatten.
Jag vet inte hur du bar det åt, men du fick tag i ett fantastiskt rum. Vi har faktiskt ett problem här att lösa. Ja, en sekund. Det var min favorithatt, förstår du? Melissa, kan vi tala om din hatt någon annan gång, tack? Oh, jag tror att lösningen är barnsligt enkel. Ja, så gör det. Ja visst, skatten är gömd någonstans i Hagia Sofia. Så långt är vi överens. Och Lord Zero och hans gäng återvänder säkert dit igen, eller hur? Och du stannar här, överens. Åh, det är inte rättvist. Det var ju jag som kom på det. Jag tror att Lord Zero och hans skurkar han före oss. Fort! Nog är vi listiga, men skatten lyckas vi inte hitta. Kan verkligen den här gamla skölden vara nyckeln till själva skattgömman? Det undrar jag. Herr direktör! Jag svär, det är sanningen. Det var det jag fann i arkiven. Jag har läst allt som finns om denna epok och inte hittat något som motsäger detta faktum. Märkligt, men jag tål lite lögner. Slim, Sam! Ja? Sök vidare! Ja, chefen! Äntligen lite tur, jag börjar tröttna. Tack, den här tar vi hand om. Va, Garrets skyddslingar? Garrett? Jag tror att det gick upp ett ljus. Så att mysteriet klarnar, va? Ta enast tillbaka mosaiken. Vi ska rädda er genast, herr direktör. Oh. En sköld i guld? Det är otroligt. Åh, vad vackert. Verkligen. Vad är det där? Hur skulle vi kunna veta det? Att mosaiken var guld? Hade någon sagt det hade jag aldrig trott. Det förvånar mig inte. Hämta skölden och det är genast. Den här vägen. Kom igen, ta i! Framåt! Sånt spektakel! Nitro får spränga bort dörren. Har ni sett? Jag tror visst att de ger upp. Det var märkligt. Ja, ett lager av brons. Hur så? Jaha, jag antar att det lagts till över guldet för att lura eventuella tjuvar. Men titta, här står något skrivet. Det tycks symbolisera någonting, men vad? Men Alfred, tänk till nu. Vad är skrifterna som Garrett skickade dig? Skrifter? Ja, som du läste i planet. En fras, något symboliskt, när strålarna möts. Ja, den raden minns jag. Den glömde jag på hotellet. Vänta, jag ska försöka minnas. Ett litet ögonblick bara. En sköld av guld? En sköld av guld? När strålarna möts, förklarar den gyllene skölden allting. När strålarna möts, ja, varje morgon när solen går upp, reflekterar strålarna i katedralens fyra hörn och lyser genom fönstren. Och för ett kort ögonblick möts strålarna på en särskild punkt i golvet. Bravo! Vi måste skynda oss, solen går snart upp. De har blockerat dörren för oss. Vi har blivit instängda. Här kan vi inte stanna. Den här vägen, endast jag känner till den här vägen. Ja, det var väl tur. Stunden inne.
Vad är det för en dörr? Gäller Batans salons till den onuriska vattenreservoaren. Fort! Oj, ett underjordiskt palats! Det finns 6 liknande reservoarer i Istanbul. Vattnet finns här sedan Hagia Sofia byggdes. Underligt, Lord Zero är inte här, det förstår jag inte. Så lätt brukar minsann inte ge upp. Ah! Det är Medusa, va? Med sina ormar på huvudet förvandlar hon alla till sten som vågar titta på henne. Men vad gör hon här? Det måste vara ännu ett sätt att skydda skatten. Och tydligen så har det fungerat. Vad är det som händer? Nu är det slut på leken! Lord Zero! Nu ska ni visa mig var skatten ligger gömd. Ledsen att göra det besviken, men det har jag ingen lust med. Redan i armén så tyckte jag illa om att lyda order. Du kommer att få ångra dig. Nu är det din tur, Nitro. Inga problem. Kommer i dundan! Jag är rädd att vi ligger lite illa till. Hur som helst, jag har korten på hand. Nu börjar jag bli irriterad! Fortare, min arm! Fortare! Den är omöjlig att stanna! Tror jag. Den passar perfekt. Konstigt, det händer inget. Det är inte rätt nyckel. Det är det visst, titta. Mina vänner, har ni sett något vackrare? Tänk att jag skulle få uppleva en sån skatt. Åh nej, där är de! Jag vill utöka min samling, tack. Jag måste medge att ni är en tapper motståndare. Bravo! Eld! Jaha? Jag kräver en förklaring och det är genast. Det hade gått bättre om jag hade mer tid och större budget. Du vet att jag inte tolererar ursäkter. Eld.
göra som ni vet. Än inte sista ordet, Sarah! Tusen tack, mina vänner. Och nästa gång ni kommer hit, ta med Gary så att han får se skatten. Här, det är till dig, lilla Melissa, som tack för hjälpen. Ja, det var rart. Mycket vackert. Ja, det var snällt gjort, Montana. Jag gissar att du köpte det när vi var på basaren, eller? Bara oäkta stenar. Åh, nej, nej, akta! Driver du med mig? Åh, förlåt. Ursäkta mig. Aldrig!